Kan du hjälpa mig, tack? Kan du hjälpa mig, tack? Jag älskar det här stället så mycket. Jag älskar det här stället så mycket. Vad är klockan nu? Vad är klockan nu? Låt oss gå en promenad. Låt oss gå en promenad. Hon är alltid i tid. Hon är alltid i tid. Jag behöver en kopp kaffe. Jag behöver en kopp kaffe. Vädret är fint idag. Vädret är fint idag. Var ligger närmaste affär? Var ligger närmaste affär? Han pratar engelska väldigt bra. Han pratar engelska väldigt bra. Jag ringer dig senare, okej? Jag ringer dig senare, okej? Lyssna noggrant nu och försök att upprepa. Kan du hjälpa mig, tack? Kan du hjälpa mig, tack? Jag älskar det här stället så mycket. Jag älskar det här stället så mycket. Vad är klockan nu? Vad är klockan nu? Låt oss gå en promenad. Låt oss gå en promenad. Hon är alltid i tid. Hon är alltid i tid. Jag behöver en kopp kaffe. Jag behöver en kopp kaffe. Vädret är fint idag. Vädret är fint idag. Var ligger närmaste affär? Var ligger närmaste affär? Han pratar engelska väldigt bra. Han pratar engelska väldigt bra. Jag ringer dig senare, okej? Jag ringer dig senare, okej? Den här maten smakar verkligen gott. Den här maten smakar verkligen gott. Jag förstår inte den här frågan. Jag förstår inte den här frågan. Låt oss träffas i parken. Låt oss träffas i parken. Kan jag låna din penna? Kan jag låna din penna? Jag känner mig lite trött. Jag känner mig lite trött. Vilken är din favoritfärg? Vilken är din favoritfärg? Filmen var verkligen intressant. Filmen var verkligen intressant. Jag tar den här, tack. Jag tar den här, tack. Gillar du kryddstark mat? Gillar du kryddstark mat? Hon glömde sina nycklar igen. Hon glömde sina nycklar igen. Lyssna noggrant nu och försök att upprepa. Den här maten smakar verkligen gott. Den här maten smakar verkligen gott. Jag förstår inte den här frågan. Jag förstår inte den här frågan. Låt oss träffas i parken. Låt oss träffas i parken. Kan jag låna din penna? Kan jag låna din penna? Jag känner mig lite trött. Jag känner mig lite trött. Vilken är din favoritfärg?
Vilken är din favoritfärg? Filmen var verkligen intressant. Filmen var verkligen intressant. Jag tar den här, tack. Jag tar den här, tack. Gillar du kryddstark mat? Gillar du kryddstark mat? Hon glömde sina nycklar igen. Hon glömde sina nycklar igen. Låt oss prova något nytt idag. Låt oss prova något nytt idag. Jag kan inte hitta min telefon. Jag kan inte hitta min telefon. Han kommer över på middag. Han kommer över på middag. Tåget är försenat. Tåget är försenat. Kan du upprepa det? Tack. Kan du upprepa det? Tack. Jag är där om 5 minuter. Jag är där om 5 minuter. Hon har på sig en röd klänning. Hon har på sig en röd klänning. Jag gillar inte den här låten. Jag gillar inte den här låten. Låt oss gå till stranden. Låt oss gå till stranden. Han väntar utanför på dig. Han väntar utanför på dig. Lyssna noggrant nu och försök att upprepa. Låt oss prova något nytt idag. Låt oss prova något nytt idag. Jag kan inte hitta min telefon. Jag kan inte hitta min telefon. Han kommer över på middag. Han kommer över på middag. Tåget är försenat. Tåget är försenat. Kan du upprepa det? Tack. Kan du upprepa det? Tack. Jag är där om 5 minuter. Jag är där om 5 minuter. Hon har på sig en röd klänning. Hon har på sig en röd klänning. Jag gillar inte den här låten. Jag gillar inte den här låten. Låt oss gå till stranden. Låt oss gå till stranden. Han väntar utanför på dig. Han väntar utanför på dig. Jag betalar för biljetterna. Jag betalar för biljetterna. Har du några planer? Har du några planer? Boken var verkligen lång. Boken var verkligen lång. Jag är inte säker på det. Jag är inte säker på det. Kan vi gå tidigare idag? Kan vi gå tidigare idag? Hon är riktigt bra på att sjunga. Hon är riktigt bra på att sjunga. Jag måste bli klar med det här. Jag måste bli klar med det här. Låt oss beställa pizza ikväll. Låt oss beställa pizza ikväll. Han är alltid sen till lektionen. Han är alltid sen till lektionen. Jag älskar att lyssna på musik. Jag älskar att lyssna på musik. Lyssna noggrant nu och försök att upprepa.
Jag betalar för biljetterna. Jag betalar för biljetterna. Har du några planer? Har du några planer? Boken var verkligen lång. Boken var verkligen lång. Jag är inte säker på det. Jag är inte säker på det. Kan vi gå tidigare idag? Kan vi gå tidigare idag? Hon är riktigt bra på att sjunga. Hon är riktigt bra på att sjunga. Jag måste bli klar med det här. Jag måste bli klar med det här. Låt oss beställa pizza ikväll. Låt oss beställa pizza ikväll. Han är alltid sen till lektionen. Han är alltid sen till lektionen. Jag älskar att lyssna på musik. Jag älskar att lyssna på musik. Vilken är din favoritårstid? Vilken är din favoritårstid? Hunden skäller högt. Hunden skäller högt. Vi ses imorgon då. Vi ses imorgon då. Kan du tända lampan? Kan du tända lampan? Jag ska till gymmet. Jag ska till gymmet. Hon pluggar till sitt prov. Hon pluggar till sitt prov. Låt oss ta en kort paus. Låt oss ta en kort paus. Jag vill inte gå. Jag vill inte gå. Han jobbar sent ikväll. Han jobbar sent ikväll. Lyssna noggrant nu och försök att upprepa. Vilken är din favoritårstid? Vilken är din favoritårstid? Hunden skäller högt. Hunden skäller högt. Vi ses imorgon då. Vi ses imorgon då. Kan du tända lampan? Kan du tända lampan? Jag ska till gymmet. Jag ska till gymmet. Hon pluggar till sitt prov. Hon pluggar till sitt prov. Låt oss ta en kort paus. Låt oss ta en kort paus. Jag vill inte gå. Jag vill inte gå. Han jobbar sent ikväll. Han jobbar sent ikväll.